rude of him. Say something. Say something. Hello. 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 Is he respond? Hello. Your name? Sue. My name is Sue. Sue. Oh. What's your name? Hi. What have you been doing today? Så hur kommer det sig att du är i Sydkorea? Jag är med på utställningen här. Hej. Ja. Så det är därför jag är här. Hur är det i Göteborg då? Hur är det i Göteborg? Alltså, det är lite kyligt. Det är lite kyligt. Ja, det är fin dag efter länge. Is it because you cannot play football in Sweden? How's the weather there? Sunny! It is sunny here too. It's sunny. Isn't it dark there? It's sunny here too. Okay, that's fine. We miss you too. Can I get your number? Email? Bye bye. Bye bye. Bye bye.